Då hälsar vi Johan Sandin som är forskningschef och även medgrundare på AlzeCure Pharma. Välkommen. Tack så jättemycket. Skulle du kunna börja med att berätta lite vilka AlzeCure Pharma är och vad det är ni gör? Absolut. Så AlzeCure Pharma, det är ett svenskt läkemedelsbolag som arbetar med att utveckla nya innovativa läkemedelsterapier för behandling av svåra sjukdomar som primärt drabbar det centrala nervsystemet och som Alzheimers sjukdom och smärta som är våra två fokusområden. Och det är indikationer där det idag egentligen finns väldigt begränsad behandling att få. Och vi har tre stycken forskningsplattformar som vi jobbar med i bolaget. NeuroRestore, Alstatin och Painless. Och NeuroRestore, det består av symptomlindrande läkemedelskandidater där den verkningsmekanismen vi använder oss av möjliggör flera indikationer, så både Alzheimers sjukdom men även kognitiva störningar vid traumatisk hjärnskada, sömnapné och Parkinsons sjukdom är möjligheter. Alstatin då består av sjukdomsmodifierande och preventiva läkemedelskandidater för tidig behandling av Alzheimers sjukdom. Och Painless, det är vår forskningsplattform inom smärtområdet som innehåller då två projekt. ACD440 som är en klinisk läkemedelskandidat inriktad på neuropatisk smärta. Och TrakAnam som är inriktad på våra smärttillstånd såsom osteoartrit. Och målet för bolaget egentligen är att driva de här projekten genom preklinisk forskning och utveckling i tidig klinisk fas. Jag tänker nu när vi har dig på tråden så ska vi ha lite mer fokus på forskningen i bolaget och inte lika mycket den kommersiella potentialen sånt som vi kan prata med Martin om som är vd. Jag tänker att vi kan börja med lite vad en hel del i media kring Biogen och deras läkemedelskandidat aducanumab mot just Alzheimers här för en tid sedan. Skulle du kunna gå igenom lite vad som hände där från ert perspektiv med tanke på att de till synes grundas i lite liknande hypotes som ni använder av för er kandidat också. Kan du berätta lite vad som skedde egentligen och sen också på vilket sätt ni och er kandidat särskiljer er mot deras produkt? Ja, så aducanumab som är då en monoklonal antikropp och en sjukdomsmodifierande behandling för Alzheimers sjukdom. Den genomgick ju fas 3-studier och det utbaserat utifrån de studierna så sökte då Biogen ett godkännande från FDA och nu också från EU, från EMA. Och egentligen FDA ska väl återkomma då med ett formellt beslut kring det hela i mars. Men man hade också en advisory-kommitté-möte här nu under senhösten där den rådgivande kommittén röstade ett nej för ett potentiellt godkännande. Medan då FDAs tidigare utlåtanden har ju verkat positiva. Så det var ju en onekligen en viss diskrepans mellan de två grupperingarna kan man väl säga. Skulle du säga att det är vanligt förekommande? Så det är inte så ofta, jag har ändå jobbat med en hel läkemedelsbolag och det är inte så ofta man ser såna här reaktioner faktiskt där kommittén och med så pass långt på varandra. Nej, alltså hela egentligen upplägget är ju relativt speciellt får man väl säga. Dels att aducanumab som sådant, att man sökte ett marknadsgodkännande kom väl lite som en överraskning kanske för marknaden och fältet. Givet att man tidigare hade kommunicerat att man la ner studierna men efter noggrann granskning så hittade man då ytterligare resultat och data som stödde att man då gick vidare med hela. Så att bara det var ju en nyhet och det här är ju dessutom den första sjukdomsmodifierande behandlingen som nu söker marknadsgodkännande. Så det är ju stora implikationer som sådant. Sen så precis som du säger, den här diskrepansen var tror jag för många i fältet ändå lite av en udda fågel. Så. Jag tror inte det är inte särskilt vanligt att man ser en sån diskrepans i de olika grupperingarna. Så. Kan du gå in då lite på vilket sätt ni skiljer er åt och era kandidater om du ställer dem mot varandra? Ja, så aducanumab som sagt är ett biologiskt läkemedel, en molekylär antikropp. Medan vi jobbar med småmolekylära läkemedel, det vill säga små kemiska substanser. Så redan där har du en skillnad. Vad det gäller aducanumab så är den tänkt att binda olika former av amyloida aggregat. Amyloida aggregat som
tros ligga bakom, ska vi säga, den bakomliggande patologin och sjukdomen i Alzheimers sjukdom och initiering av sjukdomen. Vår plattform för sjukdomsmodifiering, Alstatin, den påverkar produktionen, de, vad ska man säga, själva byggstenarna för de här amyloida aggregaten. Så den förhindrar att de här byggstenarna överhuvudtaget bildas. Så där har vi också en skillnad. Men båda utgår från den amyloida hypotesen, det vill säga att amyloid är en viktig del i sjukdomens utveckling. Och är en viktig del framförallt i initiering av sjukdomen. Så att man kan säga att den grundläggande hypotesen att amyloid är en viktig spelare i sjukdomsutvecklingen. Den finns förstås som grundbult för de här olika typerna av amyloida behandling. Men sen hur och var någonstans i processen man slår på, det skiljer sig åt. Så att som sagt, både att vi jobbar med små molekylära substanser och vi slår mycket tidigare i processen. Och som sagt, för fördelen med de små molekylerna är också att genom att de är små så passerar de också mycket lättare blod-hjärnbarriären in i hjärnan där de faktiskt ska verka. Och vi ser också en stor fördel med att produktionen av småmolekylära läkemedel är förstås mycket mer kostnadseffektiv. Så ska man behandla en stor population, vi pratar här om över 35 miljoner människor som är drabbade, så behöver man en kostnadseffektiv behandling som kan sätta in i ett tidigt stadium. Och särskilt då vi pratar om en lång och kronisk behandling i de här individerna. Även patientnyttan känns som en rätt tydlig fördel i er produkt vid eventuellt godkännande, såklart. Ja, men absolut. Så att jag ser just för tidig behandling och för Alstatin så ser vi ju det som om vi kan påvisa en bra effekt att man faktiskt kan använda det rent preventivt syfte. Det vill säga som en statin i hjärt-kärlsjukdomar används idag. Alltså som en rent preventivt syfte för att behindra uppkomsten av sjukdomen. Så behövs det ju förstås en kostnadseffektiv behandling som är säker och kan tas över lång tid. Superspännande. Jag tänker att vi rör oss vidare mot era senaste avancemang när ni nu går in i klinik med två kandidater. Skulle du kunna gå igenom den senaste datan ni har fått fram än så länge? Absolut. Så att, det är väldigt spännande. Så vi har vår ledande kandidat i NeuroRestore-programmet som är vår symptomlindrande läkemedel. Där går vi in med 856. Den går vi in nu med i, vad ska man säga, SAD och MAD-studier i fas 1. Det vill säga single ascending dose och multiple ascending dose-studier. Yes. Vi har tidigare gjort en farmakokinetisk studie med 856. Det var den första kliniska studien vi genomförde. Och den läste ut i våras, vilket vi också pressmeddelade om. Och det gav en farmakokinetisk studie med 856. Det var den första kliniska studien vi genomförde. Och den läste ut i våras, vilket vi också pressmeddelade om. Och det gav positiva data som stödde fortsatt vidare klinisk utveckling av substansen. Så att det har då lett till att vi nu startar nästa del av utvecklingen, vilket är de här två studierna vi drar igång med 856 nu. Och sen har vi också ACD440 som är vårt smärtprojekt inom neuropatisk smärta, där vi också dragit igång en klinisk studie här nu i slutet av året. Och här, den här substansen har tidigare varit inne i klinik, men då som en tablett i tablettform, som en oral behandling, men där vi ser en stor möjlighet och en spännande möjlighet att faktiskt använda preparatet istället som en topikal applikation, det vill säga som en gel eller salva, då målreceptorerna faktiskt sitter i huden. Så att den genomför vi en studie med här nu för att titta både på säkerhet och tolerabilitet men också tidig effekt. Just det. Vilka fördelar ser ni med en topikal lösning? Det kan vara ganska intressant just mot smärta när det finns lite olika angreppssätt. Och vilka fördelar ser ni med det? Ja, men det är som sagt att vi ser att de målreceptorerna som vi ska påverka faktiskt sitter ute i huden. På så sätt så kan vi få med en salva och en lokal applikation så kan vi dels få en hög lokal koncentration i det målområde som vi faktiskt inriktas på, men samtidigt hålla nere den systemiska exponeringen och därigenom minska radikalt eventuella sideffekter, men samtidigt ha en hög koncentration där det faktiskt ska verka. Så att det är på så sätt väldigt smidigt. Dessutom i smärtområdet så är det
ska man säga, ganska väl använt med salver eller krämer, så att det är någonting som patienten också är vana att använda sig av. Just det. Och jag tänker nu när ni går in och inväntar olika typer av utfall, vad finns det egentligen för just olika utfall ni faktiskt kan få? Det kan vara ganska intressant att höra från någon med så hög kompetens inom forskning och utveckling. Det kan vara svårt för vissa typer av investerare som inte har lika mycket kunskap om vad det faktiskt finns för olika utfall och vad det är ni hoppas att ni lyckas se när både kommer till säkerhet men eventuellt tidig effektdata. Precis. Så att om vi tittar på planen, om man säger, för ACD 856 till att börja med, så är just nu att genomföra de här SAD och MAD-studierna, fas 1-studier som har som sitt primära syfte att utvärdera säkerhet och tolerabilitet med substansen i människa och också utvärdera vilket dosintervall som den är säker inom. Det finns också möjligheter, vilket vi kommer att göra, att titta på exploratoriska endpoints kring target engagement, till exempel att vi faktiskt når det målorganet, det vill säga hjärnan i det här fallet, som är tilltänkt. Efter de här inledande fas 1-studierna så kommer vi att planera att starta en signaldetektionsstudie eller tidig effektstudie, får man säga. För vi vet att, om man säger, hur viktigt det är med tidiga effektdata för att trigga intresse från tredje part och också öka värdet hos projektet. Så att därför så har vi försökt vinlägga oss om att tillsammans med våra key opinion leaders designa studier på ett sådant sätt att vi kan få tidiga effektdata, och det planerar vi att följa upp med då efter de här första fas 1-studierna. Vi går in lite på just planeringen och tidsschemat för det här. När förväntar ni er att kunna redogöra någon form av data som kan vara intressant att hålla koll på? Jag skulle säga de första data från våra kliniska studier vad gäller ACD 440 och ACD 856 räknar vi få i mitten av nästa år. Så då räknar vi kunna få den första topline-datan från de kliniska studierna. Så det blir förstås otroligt spännande. Det leder mig in faktiskt på den avslutande frågan. Utifrån ditt håll som har varit med i bolaget ett tag, vad ser du mest fram emot under 2021 om vi tar för givet att corona lugnar ner sig och att mänskligheten kan röra sig framåt på det sättet vi vill igen? Vad ser du fram emot just för AltSecure under 2021? Nej, men det är förstås att kunna få de här kliniska data för ACD 440 och ACD 856 och att därefter kunna fortsätta med den kliniska utvecklingen av de här två kandidaterna. Vi räknar ju också med att kunna leverera data från andra program, såsom till exempel Trakanan-programmet inom smärta, som vi har faktiskt pressmeddelat om här nu för inte så länge sedan, att vi fick de första prekliniska effektdata, vilket var ju det som vi hade som mål i år. Så vi har ju väldigt mycket i vår pipeline, för att säga. Så det, vi tycker att det har varit ett fantastiskt händelserikt år 2020, och vi hoppas på ett lika händelserikt år under 2021. Det låter oerhört spännande. Det ska bli kul att följa, och jag är helt säker på att vi kommer ha anledning att ta kontakt med varandra igen när ni släpper nästa data som vi kan utvärdera lite och tydliggöra för gemene man. Då får jag säga stort tack för din tid, Johan. Tack tillsammans, Jonathan. Det var väldigt trevligt att prata om de här datasätten och våra planerade studier, så vi får höras av framöver. Ja, tack.